Podmar Johansen till spelar kvalt 8 mot AP och samstundes så vinner det på Streimer en grej sig mot på 60 och det är mest så till att det blir så inte för mer starkt kvalt. Var det Lucas som hade sett något mot för att avgörs det kvalt? Ja, så hvis vi skulle bli för så där skulle vi också just tappa. Så vi hade sett att nästa vinna dysten och så hvis vi också tappade så hade det Sverige men tar tappa så men vi klarar inte vinna. Men nej, alltså vi hade ju kanske sett att nästa bli för men går ju vinna dysten alltså. Det var så som jag var signa och gummiboen. Är det som är vi att flytta in i hobbyhuset nu? Nej, det vet jag. Det kan gott vara. Men det är alltid inte nej. Det är tycker vi spas. Vi där är så förbi ofta för allt samla så. Jag vet inte hur det ska komma i år och Kinjörnas. Men här är en AP show att månad särskilt kan det näga över för det är ju i Gondadal. Du ganska ösen sitta sig att det nämndas man inte. Yes, jag vet inte om alltså tar hade jag frispark som att gå frispark som mål. Jag vet inte om det hade en annan chans det snart. Jag hade kanske också lite. Så jag vet inte om Abjarne var så några rep av det men ju tar det allt svåra spelmode och lokalt här fysiskt väl fyra och vi lite shot inlägg back till panna sån här slän 2 meter 5 på ett var som är mer värre så där men så tar ju snabbt att vinna hvis vi spelar lite här på missen och göra timern luft eller att vinna. Tror för efter och tittar fram vid showan till Ottali men vad skulle det göra för att få det där avgjort så mycket tolja att det spös att få att det står när man är alla först. Ja, så jag vet vi spelar fotboll för nästa det och vinna där så alltid så skulle du för mig så. Så det är planen jag kommer för att fotboll för vinna Andersen. Jag vet inte mer är göra så vi må bara koncentrera oss och komma så tunna och nynna så att det är som vi den ena kunde och så tycker vi att det ska nog få gänga.